Förändringarna på Lundsberg fortsätter. I veckan lanserades ytterligare en satsning att göra skolan mer miljömedveten. Dudde och Mimi vägrar acceptera bilden av Lundsberg som en skola med penalism och mobbing. Som ett led i förändringsarbetet går de nu i bräschen för att skapa en skola där klimatfrågorna står högst på dagordningen. Vi har alltid återanvänt. Mina pengar som jag har till exempel, de har jag ärvt likadant med mitt namn. Jag heter Dedde, det heter min pappa och det heter min farfar och så vidare. Och jag heter Mimmi. Könsneutralt. Könsneutralt. Inte okej. Peppis. Peppis! Hyggligt hörru. Förbannat hyggligt. Ja, alltså allting har en ekoprofil numera. Tornia Kvasten till exempel, det här är alltså ett regnskogscertifierat ädelträskaft. Givetvis från obesprutad skog, ja. Som vi då har oljat in i hasselnötsolja. Ja, koldioxidneutral, kravodlad enligt EU-normen och Fairtrade. Vi vill inte att några av våra elever ska få sig några miljögifter på något sätt i någon ände så att säga. Mm. Let's go! Yes, ska vi se. Wow! Kan du sätta fart? Nu har vi glömt olja där, det är ju samma. Okay. Då håller jag det så här. Tack! Så. Strykjärn känns så himla 2012. Inför det nya läsåret har faktiskt Lundsberg valt att investera i en S-märkt induktionshäll. Den går till på följande vis. Man stoppar in maskinen i elnätet. Man tar en första års elev och packar in honom i aluminiumfolie. På så sätt undviker man synliga skrapsår, men framförallt man ser till att induktionshällen får göra det en effektivt arbete som den faktiskt är byggd för. Det är där, varsågod, tryck på knappen. Där. Så. Så. Och sen så syder man ner. Om du har du lite vatten där? Mm. Har du. Gjorde ont va? Precis. Vad har vi lärt oss av det här då? Precis. Man kissar inte på rektorn. Men alltså förut så körde vi med Range Rover va? Men nu har vi tänkt helt annorlunda. Nu är det hybridbil som gäller. I princip helt ljudlös. Hör bara. Wow. Snälla broder, sluta yla! Man hör ju inte hur tyst bilen är! Sluta! Tyst! Man hör inte bilen är tyst!